Kan du googla vad syfilis är? Men det är väl att så här, sjukdomar är ju infektioner. Och förmodligen om du är infekterad med syfilis, då ja, kan du producera... Ja, det blir apotekarie eller? Nummer 47! Ja, men vänta, menar du då syfilis? Men sjukdomar, det är ju infektioner! Ja, brorsan! Det är Harvard University här! Jalla! Brorsan! Jag är så jävla bra! Sverige... Vi har samlats för att återigen ge er, helt gratis, Sveriges i särklass enda talkshow. Då är vi igång. Jag heter Anis Dolomina och med mig gör att jag som vanligt min persiska väninna Behrouz Badr. Och i vanlig ordning har vi också med oss vårt senaste tillskott, Borås svar på Staffan Strand. Staffan Strand. Kommer du ihåg Staffan Strand? Ja, längdhoppare, höjdhoppare. Höjdhoppare. Eller kanske Christian Olsen. Olsson? Ja. Längdhoppare. Exakt. Eller Carolina Klyft. Han är Carolina Klyft. Vadå då? Nej, bara han har Carolina Klyft aura. Du är lite lik Carolina Klyft. Jag kan ta han. Du har ju för sig ruggig fri idrott. Du har riktig fri idrott. Du kan vara stavhoppare samma mondo. Och din pappa, han är så här, han sponsrar ditt sidoprojekt sådär. Men nu har jag någonting att berätta. Någonting som jag insåg precis för 15 sekunder sedan. Handlar om den här Coca-Cola Zero 3000? Det är precis det den handlar om. För att Coca-Cola är i vanlig ordning stolt huvudsponsor till Sveriges enda talkshow. Då är vi igång. Och just nu med Coca-Cola 3000 Zero Sugar. Det är alltså Coca-Cola, hur den kommer smaka år 3000. Och smaken är framtagen utav AI tillsammans med Coca-Cola. Då. Men hur smakar framtiden? Vet du vad jag var precis? Nej. År 3001. Ser det ljust ut där? Ja, otroligt. Skiner solen? Det finns inga amorteringskrav och grejer år 3000. Fan, jag längtar redan. Jag tycker det är så jävla god. Vi föddes 1000 år för tidigt. Ja, det är helt rätt. Så med det sagt, den här är limiterad upplaga, men den finns i diverse butiker. Så om ni ser den, köp den, smaka den. Den är helt otrolig. Jag måste ändå berömma flaskan också. Otrolig nyans. Jävligt, det här är fin gradient. Ja, den här, färgen är tillfredsställande att titta på. Verkligen. Man vill tugga på burken. Men skitsamma. Så är det. Och tack och kolla för att ni är huvudsponsorer till då är vi igång. Ajalla. Okej. Okay. Jag fick en insikt idag. Berätta. Jag satt och bara tänkte, vad är det för datum idag när vi spelar in det här? Och jag kan berätta för dig vad det är för datum idag när vi spelar in det här. När vi spelar in, det här har vi här inne på en lördag för vi är hårt arbetande män. Idag är det den 23 september 2023. Mm. Där är vi överens, eller hur? Det är vi överens. Vad är det för information du sitter med? Så är det. Vad har vet du? Har du fått någon minne på telefonen? Vet ni, de bodde inte ens i Stockholm då. Nej. Men ni två, du och vår manager Robin Svensson bakom kameran. Vet ni vad som hände den 23 september år 2021? 2021? Jag kan berätta. Berätta. Då sändes det första avsnittet utav Då är vi igång. Är det sant? På dagen. Och jag är väldigt stolt över oss. För att jag har startat podcasts förr. Jag hade en som hette Skitsnack med Sebbe. Jättekul, men vi höll i 10 avsnitt. Jag hade en annan med en kille som hette Joey. Den hette Det inte hybris om det är sant. Den höll i 16 avsnitt eller något sånt. Men vi har fan hållit igång nu. Vi har gjort över 50 avsnitt tror jag. Och hållit igång i två år. Det är fan sjukt. Vad har jag det känns inte som två vad år. Vad har jag gjort de här två åren? Jag har ingen aning vad jag har gjort heller. Du har kammat det i alla fall. Ja, det är sjukt alltså. Har du inte poddat såhär jubileum? De firar någonting. Man får en klocka. Man får en prinsesstårta, exakt. Månadens anställd, någon sån här skön någonting. Har vi inget sånt? Jo, vi har månadens anställd. Det betyder att jobba hårdare. Exakt. Men jag tycker bara det är intressant. Och det är kul. Kan vi ta tillfället i akt. Verkligen. Och säga tack till alla som kollar varje vecka, som lyssnar varje vecka. Faktiskt. Och till alla som är sponsorer. Vi är också öppna för mer samarbeten, som det är något exakt. Företag som vill ha otrolig exponering ring oss. Och vill ni nå oss så våra telefoner trasar, men då kan messa på Swish. Ja, det är korrekt, det är korrekt. Ja. Men otroligt. Men alltså lite jubileum, alltså om man gör lite sån här smällkaramelljubileum. Ja. Om vi går igenom de här två åren då, om man ska liksom gå lite ljusglimtar. Vi har ju några historiska ögonblick i form av Dejan Kulusevski. Ja. KSI. Alltså, Magdalena Andersson. Kan vi inte bara stanna lite vid de här olika grejerna? Till exempel KSI. Oh. Jag kommer aldrig glömma. Jag hade jävligt dålig koll på vem det var. Oh. Och du och Robin bara, nej men kolla ingenting om honom inför. För det blir roligt om du inte vet. Ja. Och jag kommer ihåg när vi var där och skulle träffa honom. Jag misstog honom med någon annan person. Jag bara, han var trevlig. Du bara, det var inte han. Alltså. Så bra koll hade jag. Men jag såg på dig. Oh. Att jag såg i dina ögon att du blev... Alltså, Du fick lite tunghäfta. Ja, men jag är fascinerad av vissa människor. Han är en av dem. Han är en otrolig youtuber. Men han ska gå fight nu 14 oktober mot en kille som heter Tommy Fury. Ja, men det, och jag har följt det här slaviskt, så här presskonferensen och skit. Och jag hejar inte på KSI.
Jag vet inte varför. Vadå då? Jag vet inte. Det är någonting, de hade så här face to face. Och KSI, han fick i sig. Va, men de här face to face, vad spelar det för då? Nej, men de sitter då gärna i kina. Jo, men det har ju ingen betydelse. Nej, men alltså, rent statistiskt så borde han förlora. Är det så? Ja. Jake Paul, det är en helt annan diskussion. Men jag tycker det är fascinerande, det ska bli kul att titta 14 oktober. Ja. Men någonting som jag aldrig kommer glömma, det var när vi hade Schulman. För det var, där var det tvärtom. För mig var det så här, han är jättetrevlig och skön, vi har inte så bra koll. Och medan Berra, han kom in, han var så här. Nej, men alltså jag... Du ville bara vara djup med honom hela tiden. Ja, jag ville prata om livet, brorsan. Du ville gå in i hans mörker. Jag ville inte prata om ointressanta, oviktiga saker. Jag ville prata om relevanta, viktiga saker i livet. Och jag ville bara höra han berätta som han gör i hans podd. Fick du den upplevelsen? Ja, det var otroligt. Innan du började störa så har du betalat för biljetten. Vadå? Den här biljetten jag fixade till dig. Den här full experience. Jag hotade ju i hit Schulman. Ja, gjorde du bra. Och det var bara för Berras skull. Men jag fick jag betalt av han? Nej. Mitt swishnummer är öppet för dig. Ja, jag ska lägga det i förslaglådan. Nej, men jag kommer ihåg det för att så här, Schulman, och det här är mycket folk som har sagt det till mig om honom för att han är väldigt konflikträdd. Att så? Han är väldigt frispråkig i skrift, men han är väldigt konflikträdd i verkligheten. Och sen så gjorde de något samarbete med Prime, och så ville de ha med mig i någon grej, så jag åkte och spelade in med dem, gav dem min tid. Så när jag satt där, och du har sagt mig 100 gånger, kan vi få hit Schulman, kan vi få hit Schulman? Jag har skrivit han. Och han lämnade mig på last. Mm. När jag skrev till han, kan du gästa min talkshow och bära min kollega, han är du, hans gud. Så när jag satt där i inspelningen, jag bara, just det, Schulman. Jag skickade meddelandet till dig om att gästa min podd. Nu jag har gästat din podd själv. Du lämnade mig på läst. Han bara, står det att jag har läst meddelandet? Jag bara, ja. Han bara, okej, jag är med. Jag är med. Här, ge mig datum. På tal om Sveriges enda talkshow, då är vi igång. Det är ett väldigt bra namn, tycker jag. Mm. Och på tal om namn så finns det... Det är en grej som jag läste som jag försöker förstå. Det finns ett par i Sverige... Som vill, det är ett par i Halland som vill döpa sin son till Putin. Samma Vladimir Putin, Putin. Okej. Okay. Varför vill de göra det? Det är ingen som vet. Mm. De tycker väl att det är ett fint namn. Så de försökte döpa han till Putin. Först bara Putin och sen Vladimir Putin. Och de fick avslag, obviously. Mm. Så nu så sökte de igen. Nu sökte de igen, men de försökte lägga till ett T. Okay. Så istället för Putin, det blev Putin. Mm. Men de fick ändå avslag. Och i en tidigare intervju med Aftonbladet så sa paret att valet föll på Putin då barnet vet vad han vill och är en bestämd person. Om man är förälder, tänker man inte på sitt barn? Att alltså, de ska behöva inte ha med här att göra i skolan? Det är och... som att någon i vår ålder ska heta Adolf Hitler. Mm. Det är jättekonstigt. Ja. Alltså, älskar man sitt barn om man gör så där? Jag vet inte. Eller så är man bara inte frisk. Men jag tycker också, för jag vet att typ när vi hade Carbonara-paret här, de har ju döpt sitt barn till Rakel. Mm. Men de ville döpa barnet till Rakel Spektakel Mirakel Stark. Mm. Men de fick också avslag. Ja, men varför vill man göra såna jippon? Jag vet inte. Vad är syftet med det? Jag vet inte. Det finns, jag har några andra här som har ansökt och fått avslag. Någon ville döpa sitt barn till Prinsessan. Det är ändå fint. Alltså det kan jag ändå köpa. Någon försökte döpa sitt barn till Alkis. Mm. Alltså Alkis, som alkoholist. Men Alkis. Varför vill man göra det? Jag vet inte. Någon försökte, den här står ändå bakom. Det var någon som försökte döpa sitt barn till Tottenham. Fick avslag. Den här då. Någon försökte döpa sitt barn till Tomhet. Det är mörkt. Det är jättemörkt. Tjena, Tomhet. Det är jättekonstigt. Alltså förstår du vad sjukt? Jag bara tänker så här. När de, du vet så här... När typ päronen lackar på dig. Ja. Och de ska bara, Tomhet! Alltså, tror du? Okej, okay, men lyssna på nästa då. Det är en annan. De försöker döpa sitt barn till Skrot. Skrot, du jävla Skrot! Kom hit! Alltså, det är fan. De här människorna behöver ju ändå ses om av läkare. Sen har vi några som vill döpa till Lucifer. Som betyder djävulen på typ latin eller så skit. Men Lucifer, kan inte man heta det? Jag tror inte man får det. För att det jag får mig typ att folks hundar kan heta Lucifer. Ja, men hundar är inte människor. Nej, men hund, du kan döpa inte vad du vill. Jag vet, men jag menar bara att Lucifer, att det ska vara något gulligt. Så här, Lucifer! Alltså, det är inte ett ofult namn. Alltså, när jag hör ordet Lucifer, det är inte så att jag tänker så här, Shaitan. Jag tänker på den här låten, Lucifer, men det är Shaitan, det är djävulen. Det var också någon...
Det här är också jättesjukt att folk har ansökt om det här. Nazi. Ja, det är det sjukaste jag hört. Förstår att någon har kollat på sitt barn och bara, heter han Karl? Heter han Ahmed? Nej, nej, det här är nazi. Alltså, hur stavas det? N-A-Z-I. Ja, men det är det sjukaste jag hört. Judas, var någon som vill också? Den här, Judas! Den här är också väldigt intressant. Minus. Det är riktigt Södermalm, så trendig veganförälder som ska döpa sitt barn. Mm. Att han ska heta Minus. Mm. Alger och sånt. Men alltså, jag tänker bara att så här, någonstans får man utgå att de här föräldrarna älskar sina barn. Nej, någonstans får man utgå att de här föräldrarna borde inte ha barn. För de, ja, men jag ska döpa mitt barn till Minus. På Gud. Mm. För han är inte plus. Ja, sen de får en syster som heter plus, det blir plus minus, det blir noll. Men jag fattar inte alltså syftet med nej, det. Nej, men den sista. Det här är också någon som har spelat typ för mycket tv-spel eller något. Det är någon som på fullaste allvar har skickat in förfrågan till Skatteverket för att de ville döpa sitt barn till Superfast Jellyfish i ett ord. Superfast Jellyfish. Ja. Men du är ju äldst av oss. Ja. På det här bygget. Så du ska respektera mig. Ja, exakt. Ni alla ska respektera mig. Ja. Men har du så bestämt vad du vill om du får barn någon gång? Vill du ha barn? Ja. Vet du vad du ska döpa dem till? Jag vet inte. Jag vill ha så här något, alltså inte vanligt så, men så här något normalt fast fint. Problemet är om jag säger vad jag har för namn, mm, då folk kommer baxa det. Ja. Alltså jag vet, men säg din unge ska heta Anders. Okej, okay, säg jag ska heta Anders. Ja. Jag dör för namnet Anders. Ja. Anders for life. Mm. Jag har liksom det spikat, jag och min potentiella gravida respektive, vi är överens. Mm. Anders. Sen barnet kommer ut. Mm. Och vi ser på han. Mm. Att han ser ut som en Abu Jafar. Eller du vet, något, alltså ett namn som eller så Jördis. Mm. Eller, alltså, hur fan kan du se på det unga att det heter Jöris? Men du sa ju själv att man kan se... Jo, men det är okej, Abu Jafar, men inte Jöris. Vadå, varför inte? Om det är en gullig ser ut som en liten tant. Mm. Du bara, Jöris? Vad fan gör du här? Men de säger det. Fan vad jobbigt det måste vara. Ja, men är det verkligen så jävla jobbigt då? Kan det inte finnas värre grejer i livet, tänker jag? Det är klart det kan finnas det. Ditt barn kan heta Superfast Jellyfish. Då är det stora problem. Superfast Jellyfish. Om du hade fått byta namn. Jag vet ju att du är en väldigt namnpatriot. Ja. Du brinner ju för ditt namn Behrus. Ja. Eller Behrus som du säger. Ja. Varför säger du Behrus och inte Behrus? Det är för Behrus? Att jag ska underlätta för svenska samhället. De bara Behrus. Behrus. Ja, Behrus. Man bara, säger bara Behrus. Ja. B-E-R-U-S. Det är också kul. De bara, men du stavar ju B-E-H-R-U-S. De bara, säger bara Behrus. Ja. Men alltså, något som är intressant är att jag har ju fått svenska folket. Alltså eftersom att jag säger det i alla videos, Behrus! Så nu när vi går på stan, det går så svenska ungdomar och ropar på dig som att det är din morsa. De bara, Behrus! Det är lite konstigt när det kommer så här, med typ ett tjejgäng som är så här fint klädda, de ska ut på lite galej, så här klackar och så här vanligt fint tjejgäng liksom. Helt yllesvenskar. Och så hör man bara, Behrus! Jag bara, jag fattar typ ingenting, det är typ skär sig. Ja. Det är som att du har liksom utvecklat ett språk som är dåligt för samhället. Ja, nej, det känns som att min mamma ropar på mig överallt. Ja, det är kul. Det är kul. Men det är nice. Alltså, det är som när vissa säger så här. Alltså Barra kallar ju mina närmsta mig. Ja. Men när vissa bara Barra. Ja, men folk säger Barre. Ja, Barre kan vissa säga. Berran är också vad jag säger. Ja, Berran. Berran och Barre. Alltså när jag bara Berran, han är skitrolig walla. Jag bara, vem fan är Berran? Barren. Du skulle ha sett när jag spelade hockey. Ja. Då ropar de alltid upp alla namnen. De bara, nummer 3, Anders Johansson. Nummer 4, Petter Nilsson. Det är mycket, och sen så kom de så här till mitt namn. De bara, nummer 21. Så bara, nummer 23. Då gick vi vidare. eller så var det så här. De har inte kollat igenom namnlistan. Så den här föräldern är speakerboss. Han kör ju bara uppifrån ner. Ja. Sen står det B-E-H-R-O-U-S. Han har fått stroke vid HR. Han bara, ja. Alltså, förstår du? Men för mig... riktigt stråk. Något jag har märkt är att alltså jag heter ju Anis. Mm. A-N-I-S. Mm. Och det är, jag hade svårt, jag sa alltid Anis. Nej, men det är jättemånga som säger Anis. Ja. Och jag orkar ju inte, vad ska jag gå och korrekta folk? Alltså jag bryr mig inte. Så länge jag vet att det är mig de vill prata med, jag är fine. Men Anis är egentligen en krydda man har i bröd som smakar lakrits. Men så än idag, alltså folk som, alltså Servan, en av mina absolut närmaste vänner, han säger Anis. Mm. Jag har lärt mig att säga Anis. Ja. Och din familj, de säger Anis. Anis.
Det är också, min mamma säger Agnes. Bro, hur? Alltså, jag heter ändå Berus. B-E-H, höger, vänster, R-O-U-Z. Alltså förstår du, jag fattar att det blir svårt för de har R-O-U-Z. Alltså förstår du, de får inte ihop det. Men du har fyra bokstäver. Ja, och vi har dragit fem olika uttal här. Ja. Anis, Anis, Anis. Ja. Alltså det är sjukt. Ja. Varför kan inte bara säga Anis? Det har varit mycket Anis. Enklare. Om någon säger såhär, ja men tja, eller vi ska presentera. Det är inte så att jag bara, tja, Berra. Jag säger Berus när jag hälsar på folk. Ja. Alltså som jag inte känner. Alltså det är ju artigt att säga sitt riktiga namn. Alltså att du inte säger tja, Berra. Det fattar jag. Ja men det är som att du ska bara Arre, Arre, Arre. Nej, men om vi inte säger Arre för att vi kallas för det. Eller du säger Ros, eller kallar folk här med för Rosen. Det är samma sak. Men du säger att du med hälsar på någon, jag bara Rosen. Nej, det är ju som Sebbe. Han säger ju Sebastian. Ja men alltså, förstår du vad jag menar? Mitt ja, jag namn är ju Berus. Ja. Så i vissa sammanhang, då blir det konstigt att folk bara... Fast ditt namn är inte Berus. Ditt namn är Berus! Men rätt ska vara rätt. Det är jävla tallrikare. Anis! Anis! Har du tre S eller? Anis! Jag känner mig som den här ormen Sörväs. Anis! Anis! Sörväs! Jag undrar vad det värsta namnet man kan heta är. Alltså som är liksom godkänt av Skatteverket. Jag vet att det finns ju folk som... heter saker som låter roliga tillsammans. Vet du vad jag har sett? Att någon heter efternamn. Nej. Vilket är helt fucking sjukt. Vadå? Bla bla bla, dag och tecken natt. Efternamn, dag och natt. Vad jävlar. Personen heter det på riktigt. Vad sjukt. Dag och natt. Ja. Jag låter kan googla dag och natt. Du kommer hitta så här. Bla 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 bor här på den här adressen. Den adelssläkt, dag och natt. Är det så? Ja. Om det finns kanske eftermiddag kväll. Jag ska se det, kan vi inte ta förmiddag, senmiddag, någonting? Men jag undrar vad det är. Alltså det finns ju folk som heter så här, namn som låter roliga ihop. Så Ben Dover. Det finns ju folk som heter. Tjena Ben. Jaha, det är kanske skämt. Ja, tjena Ben. Ben Dover. Men, eller typ så här, Ann Ahl. A-N-N. Det finns. A-H-L. Ann Ahl. Det finns. Tjena, fan, all. Jag tänker om hon ska få hålla föredrag för inför, om Q3, gärna hållbarhet på sitt företag. Hon bara, hela sammans, det är jag som är Ann Ahl. Fattar om hon är tillsammans med Penn Is. Men vad sa du? Den flög inte. Penn Is. Du bara flög bort det. Nej, men jag orkade inte ens. Men fan, vem heter Penn? Vad säger du? Vadå Penn? Alltså Penn Is. Alltså men vem heter Penn? Men fan vet jag ville vara rolig, jag ville dela upp det. Du, jag spelade ett fotbollslag för som heter Klitor och så IS. Alltså idrottsen. Klitoris. Vad sa du, Hampus? Nej, men jag har hittat några namn här då som är godkänns av Skatteverket. Ja, berätta. Ett av dem är Simfröken. Är det ett ord? Ja. S-I-M-fröken. Exakt. Glädje. Ja, men det är fint. Tiger. Det är jättekonstigt. Det här är min son Tiger. Fatta, han ska gå upp på scen. Han ska bli vd. Tja, det är jag som är en vd. Tiger Svensson. De har Tiger! Jag bara, heter du Tiger eller? Jag sitt ner! Krokodil. Men där har du googlat på Boråsen eller? Men är det i Sverige det här? Det är i Sverige. Du menar att det finns folk i Sverige, de heter Krokodil Jansson? Ja, stämmer. Det är jätte... Men jag känner, alltså det här är ju ganska fint. Jag känner en som heter Sol. Ja, jag också. Det är ganska nice. Ja, det är fint. Den du säger Sol. Det är lite Södermalm och vegan över hela, men det är fint. Hej, jag heter Sol. Kanske också min son heter Måne. Du verkar som en måne. Sult, ta med dig din måne. Men det är fint. Det är fint. Vad har vi mer? Stålmannen. Nej. Omöjligt. Omöjligt att det finns någon som har ett lägg i sin i plånbok där det står Stålmannen. Batman, Iron Man. Nej. Också. Nej bro, du blir lurad. Du har gått in på Marvel.com. Vad är det för någonting? Börja jobba nu brorsa. Gå logga ut från de här tv-spelen du håller på med. Tequila. Tequila. Ja, nu har jag gick in på Systembolaget. Också. Han bara absolut. Okej, men jag måste bara berätta en grej. Apropå människors namn och människor överlag och vad folk kan heta och Coca-Cola fram till 3000. Det finns en kille som heter Brian Johnson. Har du talat om den här personen? Ja, nej, jag trodde det skulle vara något kul i hans namn. Ja, nej, exakt. Det var Brian. Nej, men alltså, jag bara snubblade in på den här killens typ han har YouTube/Instagram. Vet du vad? Alltså den här killen, för det första, han ser ut som den här burken. Alltså han ser ut som framtid. Alltså han är snygg eller? Nej, men han ser väldigt framtid ut. Jag vet inte, Hampus får ta fram lite material på honom. Okay, vi får se en bild på honom. Men den här killen, jag vet, det finns någon liten snabb presentation på YouTube som vi kan ta fram. Men liksom, hans syfte är att han tror att liksom
tekniken för att stoppa åldrande är bara några decennier bort. Ja. Så hans fokus är att leva på ett sätt där han bara ska överleva tills det här händer. Ja. Så att han kan leva för evigt. Och den här killen är ju väldigt extrem i sina sätt som han liksom gör, och han har läkarteam och allt vad det är. Men jag tycker det, hela den här grejen är så fascinerande att folk kan gå in så här stenhårt. Han har skitstrikta dieter, han har värsta gener. Vi ska kolla klippet. My daily routine consists of probably 100 different protocols that are baked into my daily lifestyle. So I eat exactly 1977 calories a day. I eat over 70 pounds of vegetables a month. I wake up at 4:30 in the morning and complete a morning routine that's about 2.5 hours with a bunch of therapies, exercise, nutrients, supplements, and my entire day is structured to follow a protocol that has been written based upon measuring all the organs of my body, allowing each of them to speak. I have spent millions of dollars creating the blueprint protocol. Alltså så här, vet du vad jag tror? Jag har en idé. Först och främst, den här shunon, han är inte frisk. Mannen, jag måste bara säga, bro, jag blev utbränd av att höra hans rutiner. Ibland när jag går till sats 2-3 dagar i veckan, jag blir såhär, vad fan är det som dig, brorsan? Den här grupp 04:30. Han är så sladdad, han springer. Han gör såhär. Såg du hans kropp? Ja, nej, han ser ut som han var gjord av sten. Tror du du kan gå på såhär Friends Arena och kolla på en sjömatch och gå på Donken med han eller? Han, kommer, han äter så här. Men det är fascinerande, det är fascinerande. Och han sa han bara 1977 kalorier på kalorin. Men det är fascinerande tycker jag att en person, alltså han måste ju ha hur mycket pengar som helst, det är nummer ett. Ja, så är det, han hade 15 personer. Ja, ja, det här är ju ingenting du kan åstadkomma själv. Men det som jag tycker var fascinerande var att han gör det här för liksom vetenskapen, vilket är häftigt. Och sen delar med sig av all, liksom allting gratis, som han sa i klippet. Mm. Och det tycker jag är fett. Men jag har en teori, jag har tänkt på det här förut. Att om, säg att imorgon den här tjonan kommer på en tablett, du slutar åldras. Mm. Du kan leva exakt där du är för resten, för evigt. Tills du inte vill leva längre. Mm. Jag tror att folk hade börjat ta livet av sig. Hej vilt. Ja, alltså så här, jag satt också och tänkte på det. För du vet, när jag såg det här och alla grejer, jag tänkte så här. Du vet, back in the days, folk blev typ 25 år gamla när de bodde på savannen. Förstår du? Och nu kan bli ändå folk runt 90-100 och så vidare. Så att det, redan där finns det ändå en ökning som alltså, gör att man kan stretcha bandet. Alltså om man slutar åldras så har tid, alltså tid som är en klocka tickar, tid, helt plötsligt en helt annan innebörd. Vad skulle hända tror du? Alltså, hur skulle folk bete sig? Jag tror att folk hade blivit sjuka i huvudet. Och det hade resulterat i väldigt mycket självmord, tror jag. För att men folk hade jag tycker också så här, är det för att syftet försvinner? Eller varför skulle man ta självmord? Bara för jag tror för att nu, det, allting går ju i ett med tiden. Du vaknar på morgonen, du lever ditt liv, du lägger dig på kvällen. När du vaknar dagen efter, en dag, du är ett år äldre. Du är ett steg närmare döden. Och så där håller man på. Man är ju alltid på väg någonstans. Och jag tror att man behöver det för att vara frisk. Alltså jag tror att det är en, eftersom att vi får, eftersom att vi är liksom byggda på det sättet. Mm. Helt plötsligt, hela mänskligheten skulle ju förändras. Alltså ditt syfte på den här jorden, det här att livet är kort, försvinner. Mm. Det här att jag måste göra det här nu innan jag blir för gammal, försvinner. Och jag tror det är, jag hade blivit galen 100%. Ja, men jag tänker bara att så här, alltså jag fattar, jag hör ju vad du säger. Jag tänker bara att så här, finns det inga fina delar av med att kunna bli, se att du åtminstone kan bli 300 år gammal. Och att du inte är 300, att du är så här, utan att du är 300 som att du är 25. Jag vet inte. Jag kan, det är jättesvårt. Jag bara tänker så här, vad hade hänt då med typ så här relationer? Men tänkte typ idrott. Ja. Alltså det är också svårt för att är det liksom att alla åldras till, de får säg att 28 är liksom peak fysiskt eller vad det nu är. Stannar man, eller för det är också så här, när man är 28 kontra 48, alltså du är ju inte så, man är ju inte helt hjärnutvecklad. Inte många, alla i alla fall är liksom, folk är fortfarande pantade när man är 25. Alltså man är inte mognat helt. Så jag bara så här, vilken ålder stannar jo, man? Jo, okej, om du kunde välja då, du får stanna i 40 eller vad du nu än känner att du vill stanna. Alltså, om för men då många kommer ju stanna, alltså tänk dig fotbollsproffs. Det finns ju någonting fint i att Cristiano Ronaldo och Messi nu inte spelar Champions League eller vad fan det är, för att de är, alltså att de inte är i topplagen och slåss om det här. Jag tror att det är det första året, jag såg någon grej på Instagram att det är första gången sedan 2002 eller något så här, som de två inte är med i liksom toppstriden. Och det finns något fint i det. Det finns något fint i att var sak har sin tid. Ja. För annars det kan det tappa sitt värde.
Ja, men det, och det håller jag med om. Det är bara det att det är också så här, tänk, alltså, du har ju ändå bara ett liv. Ja. Vill du dö? Ja. Varför? För en del av det. Men alltså det är det som ger det värde på något sätt. Ja, men jag tänker bara så här, det som man säger, vill man inte vara med så länge som möjligt? Jo, såklart i liksom rimliga termer, men 300 år här. Det är tjock lång tid. Men vart skulle du tagga annars då? Kör himlen i helvetet, fan vet jag. Jo, men jag menar bara så här, jag tänker bara att tanken av att vara kvar i det här livet längre än en vanlig livstid, det är ingenting som lockar mig. Tanken av att få vara med sina nära längre, självklart. Men livet är ju byggt på ett sätt. Livet är ju byggt på ett sätt att vi har den här tiden. Det är därför saker och ting blir värdefulla. Mm. Det är därför jag säger varje dag, jag dör för mitt jobb. Om jag inte kan dö, då kan jag inte dö för mitt jobb. Jag tror att ens syfte, jag hade bara, varför ska jag... Alltså förstår du vad jag menar? Saker hade tappat så jävla mycket värde. Ja, men det är typ som att, alltså om man ska ta någon parallell, det är som att du går upp och kämpar och jobbar och liksom har mål och hit och dit. Sen en dag du har 1 miljard på banken. Ja. Vad har du för syfte då? Exakt. Då har du inget syfte alltså längre. Ta mig som exempel. Jag vet att många har en bild av mig, och det är mitt fel att det är så, för att jag pratar mycket om så märkeskläder och high chaparral. Många har ju en bild av mig att det enda som driver mig är pengar. Och jag hade ljugit om jag sa att jag inte är driven av pengar. För att jag är det, jag är människa, jag vill bo fint och ha det bra och ha fina prylar. Men, så om jag då imorgon är triljardär, då vet inte jag, alltså det är klart att jag fortfarande hade velat göra allt som jag gör. Men jag vet att jag hade inte, jag hade bara, vad ska jag jobba 20 timmar, 16 timmar om dagen som jag gör nu? För vad? Jag är redan rik. Alltså förstår du, sådana grejer. Mm. Som jag vet ju inte hur jag hade reagerat om jag hade 1 miljard imorgon. Men jag är glad att jag inte har det. För att nu jag har en anledning och jobba som en, jag har ju liksom ett mål någonstans. Mm. Att jag vill leva det här livet. När jag är gammal, då vill jag leva så här. Och jag vill att min familj, mina nära och kära, alla ska ha det så bra. Därför är jag beredd att jobba 16 timmar om dagen. Mm. Om jag då helt plötsligt är triljardär, varför ska jag knulla mig själv? Då kan jag lika gärna gå och sova på en yacht i Bali och dricka pina colada resten av livet. Jag har problemet att du kan ju ändå inte det, för du skulle inte ha något syfte då. Nej, alltså det, jag vet en person som över en natt blev pissrik. Mm. Som fick ett arv på alltså, typ oändligt med pengar. Mm. Den personen, han tappade det helt. Mm. Och det började knarka. Mm. Och sen det... Ja, och det kan man nog göra om man är felsad i livet, omgiven av fel människor. 100%. Och inte vet vem man är, förvirrad. Men och jag tror att det inte finns någon, jag tror inte det finns en enda människa i världen som hade mentalt gynnats av att vakna och ha 1 miljard på kontot. Nej, absolut inte. Du kommer ha kul första perioden. Men sen då? Det är därför jag är glad att jag kommer, alltså jag kan uppskatta att jag kommer ifrån humble beginnings, som det heter. Mm. Jag kan uppskatta att min liksom julklappsbudget när jag var liten var 500 kronor. För att, och att jag så här, för då lärde jag mig att så här, ville jag ha en MacBook, jag fick gå och jobba som telefonförsäljare och tjäna mina pengar för att köpa, och jag tror att det är mycket sånt kompenserar jag för idag. För att om jag vill gå och köpa, typ jag byggde en studio hemma, alltså lilla Anis levde sitt bästa liv när jag byggde den här studion. För jag köpte den bästa mikrofonen, den bästa datorn, den bästa skärmen, den bästa stolen, de bästa högtalarna, och det unnar jag mig själv. Men jag tror att det grundar sig i att jag inte alltid haft så. Mm. Men det finns ju, jag ska läsa här, för du vet Elon Musk. Mm. Han har ju ett företag som heter Neuralink, vet du vad det är? Nej. Neuralink, jag ska läsa. För att nu så ska de, alltså Elon Musk företag letar försökspersoner för hans hjärnimplantat. Jag ska läsa från manuset här. Elon Musk, bioteknikbolag Neuralink, har utvecklat ett hjärnimplantat som ska låta människor styra datorer med tankekraft. Under tisdagen meddelade bolaget att de har fått godkännande av FDA att börja rekrytera patienter för denna kliniska studie som ska pågå i 6 år. Företaget letar i det första skedet efter patienter som lider av tetraplegi, det vill säga förlamning i bål, armar och ben på grund av ALS eller en ryggmärgsskada. Med hjälp av en egenutvecklad robot ska Neuralinks implantat N1 opereras in i deltagarnas hjärna, och om det fungerar som utlovat så ska man kunna styra en muspekare eller skriva på ett tangentbord med hjälp av tankekraft. Den här typen av teknik kallas för Brain Computer Interface, ett gränssnitt som är byggt för att styra datorer med hjärnan. Vad det här egentligen är, det är, som jag har förstått det baserat på vad jag har läst, är att tänk dig,
Tänk dig att du ska googla något. Mm. Okay? Om du ska googla något idag, hur går du till väga? Ja, exakt. Du skriver in det på... Du tar upp telefonen och du skriver dummaste namnen krokodil i Sverige. Neuralink gör att din hjärna ska ständigt vara uppkopplad till internet. Du ska typ ha ett chip i hjärnan. Ett chip. Så det betyder att om du undrar... hur många för varje gång vi åker på turné till exempel, vi kommer till Kristianstad. Bäras första fråga är hur många bor här? Varje stad vi kommer till, det är Bäras, vad gör de här efter klockan 16? Jag är intresserad av... Bära är nyfiken. Jag är nyfiken, samhällsnyfiken medborgare. Istället för att du ska gå och fråga i gemene man, du kommer kunna göra googling i din hjärna och du kommer kunna svaret. Förstår du? Ja, men alltså så här, det är det jag menar. Det här är någonting som man ändå tänker att det ska kunna ske nu. Ja. Förstår du? Förstår du vad sjukt det är? Ja. Det är inte långt ifrån att vi kopplar upp oss till en internetvärld och sen så det är bara våra kroppar, alltså, det är vårt medvetande som kopplas upp. Alltså jag tror inte att det här jag tror att folk som Elon Musk kommer göra det här möjligt. Kanske inte i vår livstid, men alltså inom kort, att när du dör så lever du vidare i gärna på ett USB-minne. Digitalt. Och det kommer vara obehagligt också. Det är också så här, hur långt kan man pusha det här? Tänk dig bara nu hur samhället har blivit med sociala medier och allt sånt där. Hur mycket störningar folk får. Också hur det var back in the days när folk levde i mycket enkla förhållanden. Tänk dig sen när du lever i ett chip. Du kan liksom, det är som ett spel. Du kan stoppa in, nu jag vill vara Cristiano. Du kan bli alla de här, du vill vara Harry Potter. Du kan bara bli alla de här karaktärerna och leva det livet. Hur ska du vet, utvecklingen är ju ändå, den ska alltid toppa hela tiden. Ja. Vad är ändhållplatsen för de här toppningarna? Jag vet inte. Vad ska det bli i slutändan? Utrotning. Det tror jag är genuint, tror jag att det är slutdestinationen. Att vi kommer bli slaktade av robotar som kommer ta över. Alltså som vi själva har skapat. Som vi själva har skapat. Bror, vad heter han? Stephen Hawking. Han bara, jag skrattar åt global warming för att folk tror att det är vårt största problem. Han bara, vårt största problem är att vi kommer förgöra oss själva. Och jag tror stenhårt på det. Det är obehagligt. Men problemet är att människan är så nyfiken. Och jag tror att människan kommer alltid vilja se hur långt de kan ta det. Alltså att vi inte har sprängt upp oss själva i luften med atombomber är ett mirakel. Mm. Att Putin inte har bara, jag undrar vad som händer om jag trycker på den här stora röda knappen. Bara testa det, kolla vad som händer. Så bara alla dör. Men jag tror att vi kommer utrota oss själva utav robotar. Och sen så kommer robotarna utrota sig själva för att de finns ingen mänsklighet. Det kommer bara gå i, liksom, i loop tills batterierna... Tror du robotarna kommer prata om oss och vi pratar om dinosaurierna? Jag tror robotarna kommer säga Berra, på Gud, han dog men han var tjockfin i håret. Tror du det kommer finnas en robot Berra? De kommer säga Barre, han var skitbra faktiskt. Och Anis. Och Anis. Det kommer komma en Berra, men istället för skönt hår, han har såna här sköna XLR-kablar. Är det så jag har skort? Men alltså grejen är att ju mer jag tänker på de här grejerna, ju mer vill jag bara ta bort allt det här och sitta med nära och kära och fika. Och bara vara en människa. Inte vara en fucking robot. Så här ser jag på döden, jag ska berätta för dig. Det finns en term när folk dör, som man säger. Den heter vila i frid. Okej? Okay? Den meningen är väldigt vacker, tycker jag. Den ger mig ett lugn. Typ häromdagen vi var på match. Sverige-Österrike. Mm. Sen vi insåg när vi kom dit. För fett med säkerhetskontroller. Vi bara just det är terrorhot nivå 18. Eller vad fan det är. Alltså att vi är liksom under mer terrorhot än vanligt. Och då slog det mig. Jag bara åh. Jag bara det kanske. Alltså det här. Om man ska spränga någonstans. Då spränger man ju ett fullsatt Friends Arena. Om du vill döda svenskar. Mm. Några österrikare också stackarna. Då satt jag där, okej, jag satt bredvid dig och tittade runt så här och såg framför mig hur någon bombar hela skiten och hur det hela skiten rasar och det alla dör. Var det därför du satt så här på matchen? Ja, 100%. Jag bara, vad fan, kollar du på fåglarna i trädet eller? Jag såg framför mig hur de här balkarna som håller upp för ens arena, hur allt bara rasar. Det är som en film med mitt visualiserade. Mm. För att man, det är konstigt att du inte uppskattar matchen. Nej, exakt. Det var inte kul det här. Men en del av mig satt då och tänkte, ja, men om jag dör, ändå skönt. Varför? All min huvudvärk försvinner. Nej, men... Då är jag för lugn och ro. Alltså, för det är inte så att jag kan kontrollera det. Nej, jag vet. Jag jag kan gå hem. Men vad är det vackra med att dö, tänker jag? Det vackra är att
Alltså det finns, jag säger att det är hemskt. Alltså så här, och framförallt när folk i ens närhet dör och sånt. Jag vet ju om någon. Det är horribelt. På samma sätt som så här, att det kicklas att bara sälja alla sina tillgångar, boka en enkel biljett till Bali och spendera resten av sitt liv på en strand med en mojito. Även om vi vet att vi hade blivit uttråkade efter 45 minuter så är ju den tanken lite frestande. Ja, men jag tror att den är frestande för att den är romantiserad. Självklart. Sekunden din fot nuddar Balis asfalt, du kommer bara... Vad fan har jag gjort? Ja, 100%. 100%. Så att men frestelsen är fortfarande där. Den här lilla, det är varje gång som jag ser någon sluta med YouTube. Det är som jag ser någon flytta utomlands. Jag bara fan, undrar vad som kommer hända den här personen nu. För att så här, någon som mig, vi lägger upp 4 YouTube-videos i veckan, plus minus. Jag lever det här. Okej, okay, jag tänker på den här skiten plus mina andra jobb i form av radio, tv, musik och allt vad det är. Varenda vaken minut i mitt liv. Okej, okay, varenda vaken minut i mitt liv dedikerar jag till min karriär. Och det är ett val jag har gjort och jag trivs i det. Men då blir det ju automatiskt att tanken att om jag bara släpper allt det här, bara fuck det här, och går och gör något helt annat, vem blir jag då? Vart han, jag pratade mycket om det här i mitt sommarprat. Att bara, vem är Anis om han gick snickarlinjen på gymnasiet? Vad hade han satt ribban? Vart hade han varit nöjd? Hade han känt att så här, fan, jag måste ha en fetare lägenhet, fetare bil, fetare allt där? Eller hade jag bara, fett. Alltså jag ska visa dig en, jag snackade med Sebbe om det här, för jag fick upp så här på min Facebook, så här minne. Jag fick upp en Facebook-status som var 12 år gammal. Okej? Okay? 12 år gammal en Facebook-status. Okej? Okay? Det här är den 23 september 2011. Vid det här laget har jag blivit DJ för inte så länge sedan. Alltså jag är 2011, 12 år. Jag var 18 år. Nej, jo, jag var 18 år för 12 år sedan. Sheesh. Jag var 18 år och typ 6 månader. Okej? Okay? Jag hade precis börjat DJ. Jag fick DJ ibland på så här skitställ, Lion Bar och sånt. Okej? Okay? Jag bodde i Farsta. Jag hade flyttat hemifrån. Jag jobbade som telefonförsäljare. Livet är fantastiskt status. Det heter så. Man skriver en status på Facebook. Två nya avsnitt av The Big Bang Theory säsong 5. Det är fredag, löning och kommer vara bra tryck på Lion Bar. I am happy. Shit. Jag såg det där skicket Sebbe. Jag var en simpel man för 12 år sedan. Alltså... Jag blev typ tagen av det där. Inte för att det var någonting med... Alltså det var liksom så här... Jag kan minnas tillbaka till den tiden när man var ung och du hade de här målen framför dig, men det var utforskad mark. Men en sån där grej kändes så mycket. Oh. Att det där kändes. Alltså jag kommer ihåg första gången jag fick vara warm-up. Alltså warm-up, det är som en fluffer. Alltså när du är DJ, du spelar mellan 10 och 12. Det vill säga för... Vad är fluffer för oss som inte porrsurfar? Fluffer, det är den personen som ser till att den manliga porrskådisen är hård. Ah. Tror jag. Jag kan ha fel, men jag har du har hört av en kompis. Men jag kan i alla fall vara ärlig med att jag vet vad det är. Bara han vet vad det är i smyg. Och Hampus, han brukar vara det. Skitsamma. Kör till Borås. Det jag menar är att när man är warm-up DJ, då är man DJ innan den riktiga DJ. Ah. Okay? Det är som en förband. Det är förband till förband. Så då man spelar för tomma läktare och barpersonal. Och du har krav på att inte spela för musik. Ja, exakt. Du ska värma upp. Du ska inte sno showen. Nej. Jag kommer ihåg när jag fick vara warm-up. Jag tänkte i mitt huvud, jag bara snart, jag är Tiesto. Snart jag spelar på Summerburst. Och sen, det var ju inte verkligheten. Men där och då, den känslan är ju helt otrolig. Det är det jag menar, för att det var outforskad mark. Ja. Och man hade sina drömmar. Ja. Och alla intryck var så nya så de kände så mycket. Ja. Att liksom de här grejerna, alltså... I vissa fall kunde du nästan kanske vara mer lyckligare då än vad det är nu när du har allting. För att nu ha, alltså, 100%. Det är resan som är målet. Det är klyschigt, ja, men det är ju så. Och då, alltså, jag minns också de här tiderna när man var ung. Ja. Och man bara... Alltså du vet, det är fan, det är jävligt nostalgiskt alltså, att känna av de där grejerna. Och det är väldigt vackert. Det är väldigt vackert, men jag tänker då så här. Om någon hade kommit till mig och bara, Anis, hade du varit lycklig och nöjd och glad och skit, I'm happy, om du fick veta att det kommit 2 nya avsnitt av Big Bang Theory säsong 5 och ikväll du ska vara DJ på Lion Bar. Brorsan, jag tog med min egen DJ-utrustning och fick 200 kronor i kontanter. De här 200 kronorna, jag tog en svart taxi hem. Jag gick back. Men jag bara, jag får gigga. Idag, om jag gör en spelning, det inte är mayhem, då jag skäms när jag kollar på mig själv i spegeln efteråt. Jag bara, du har misslyckats.
Men det är något farligt i det. 100%. Det är, det är något väldigt avtrubbande. Ja, 100%. Men så är det ju. Ja. Men det jag vill komma till, det är att trots allt det här så kan jag ibland, när jag är hemma, jag har ingenting planerat. Jag ska bara vara själv. Beställa skön mat, en kall Coca-Cola, gå in i min studio jag har byggt och göra beats, eller bara ligga och kolla på en film och gå och lägga mig för att jag ska gå upp och träna dagen efter. Den känslan kan jag uppskatta jättemycket fort ändå. Alltså det måste inte alltid vara fyrverkerier och sådana här jasplan som flyger i som delfiner i luften för att jag ska bli lycklig. Och det är fett skönt att jag kan känna så, tycker jag. Men jag blir bara fascinerad att jag har suttit i min inrökta lägenhet i Farsta vid en dator för att, och skrivit den här statusen. Ey, lyssna! Det är chock nice! Två nya avsnitt, plus det är löning och det är fredag och det kommer vara bra tryck på Lion Bar. Där jag ska bära en ryggsäck med en DJ-controller. Alltså en stor och laptop och stativ och grejer. Men det finns ju något vackert i det. För att någonstans är det så här, när man kommer från hårt slit. Jag känner igen mig mycket i det där också. Det finns ju någon, alltså, jag vet inte hur jag ska förklara. Det gör ju också att man uppskattar ju saker när de sker. Och inte bara tar det för givet. Men samtidigt så här, för varje grej du gör så höjs ju ribban vad du behöver göra för att kunna toppa det. 100%. Och det är så här, man vill ju någonstans kunna gå tillbaka där du uppskattar de här sakerna. Ja. De där små grejerna. Ja. Och för typ när jag var yngre och jobbade och kämpade och krig, kom upp vissa gånger så sov jag på kontoret på någon jävla madrass under mitt skrivbord. Men det var den bästa känslan jag ändå hade, för jag satt på mitt egna kontor, förstår du? Alltså det var bara så här frihetskänslan och att man dedikerade hela sitt liv och man var så hängiven. Du körde för 200 spänn, men det var inte pengar det handlade om. Det var kärleken till att du fick göra det du gjorde. Ja. Det finns en kvinna som har avslöjat så här. Hon har en man som heter Alexander. Okej? Okay? Den här Alexander, han har inte varit förkyld på 2 år och han har fått jättemycket komplimanger av sin hud. Och enligt henne så beror det här på att hon har börjat amma honom. Vänta. Hur gammal är de här personerna? Det här är fullvuxna människor med 3 barn. Alltså de är 30 bast typ. Ja, så hon ammar sin man. Hon började amma honom 2017. Hej TikTok. Paret Bailey i Florida i USA har en minst sagt udda kvällsrutin. 30-åriga Rachel ammar sin 30-åriga make Alexander. Allt började när 3-barnsmamman glömde sin bröstpump när hon åkte på en kryssning med sin make utan barn. Efter 2 dagar fick hon så ont i brösten att de till slut bestämde sig för att Alexander skulle lätta på trycket och dricka mjölken. Och sen dess har Rachel ammat Alexander. Det hela har pågått i 7 års tid. Paret säger att deras kärlek är starkare än någonsin och uppmanar nu fler att göra likadant. Hur kan hon producera mjölk i 7 år? Men jag fattar inte heller, vad är det för alla mjölkkoda här? Vad är det? Och så såg det han så helt bakom, han bara... Ja, han gjorde det. Han var där och hämtade sin medicin. Men säg nu hypotetiskt. Ja. Okej, hypotetiskt att de här har crackat koden. Hemligheten till att leva för evigt, det är att bli ammad. Alltså jag måste bara säga, även om jag har drömt det här, men det har varit en sjuk dröm. Men jag för mig att jag såg någon gång i Nyhetsmorgon en svensk kvinna som hon hade med sig bullar, de bakade bullar i tv-sum på hennes bröstmjölk. De käkade bullar, hon är ute på sin bröstmjölk. Man bara... Vad är det för skillnad på bröstmjölk och vanlig mjölk? Hampus, du som är från Borås, du som kan det med amning, Hampus. Ja. Det var inte så länge sedan du ammade, tänker jag. Kevin, han ammade för 2 helger sedan faktiskt. Nej, men grejen att, alltså, det är bara så sjuk grej liksom. Ja. Alltså så här, det är ändå så här ballgrej. Shout out alla kvinnor som producerar mjölk. Men jag menar, jag har alltid trott att man måste vara gravid för att kunna göra bröstmjölk. Ja, men det antar jag att det är runt din graviditet. Det är inte så att du går runt så här... Nej, alltså det är inte så att du kan bara... Ja. Från ingenstans. De bara, hörru! Du men, där, exakt du. Men då måste ju hon liksom... Nej, det är kopplat till sin graviditet. Ja, men de har ju 3 barn. Så förmodligen har hon ju liksom spreadat ut det på... Ja. Förstår du när hon inte kan bli gravid igen? Och den här tjonen, han får gärna brist på kalcium. Och han behöver hitta en bröstmjölkskran. Börja söka på dark web och så. Men alltså, jag bara tänker liksom... Smeker du dig själv? Ja, men jag får ont när jag tänker att så här... Fatta att du själv skulle så här... Att det kommer ut mjölk i dina bröst. Ja, det är weird. Jag skulle känna mig verkligen som att jag liksom, jag vet inte... Som alla mjölkko. Ja. Hade man inte känt sig lite så? Som en ko, menar du? Ja. Jag tror att det är mer att hon känner sig som en mor. Ja, men alltså jag bara tänker så här, det är en mammig grej att amma, inte en grej för kossor. Nej, men jag bara tänker så här,
det är bara sjuk grej att det, alltså, det kan komma ut mjölk ur dina bröst. Ja, det är sjukt. Men det kan också komma bajs ur ditt arsle. Och kiss i din kuk. Alltså, det är kroppen som producerar ju grejer. Men det är sjukt att, okej, jag fattar vad du menar. Att det är liksom, att det är mjölk. Det kan också komma bajs ur ditt arsle. Alltså, det är fascinerande att det är just mjölk. Ja, men det är det jag menar. Ja, det är så jag fattar. Förstår du? Man bara, åh nej, Copa steg, fuck, jag glömde köpa. Sen bara, tsch, tsch, oh. Så har du din cappuccino, det är skummad i mjölk. Det är bara, jag tycker bara så sjuk grej. Ja, Kevin, är det, Hampus, har du gjort lite research på bröstmjölk eller? Båda tillhandahåller energi som bidrar till eller som har näringsämnen och så vidare i sig. Va? Men skillnaden är att bröstmjölken har näring, ett ämne i sig som är bra för våra hjärnor. Är det så? Så den är Oatly jag tar på morgonen, jag ska kasta den? Ja, du ska köpa ersätta. På dark web, du ska köpa bröstmjölk. Finns det gravid och kvinnor nära mig? Jag behöver lite sån skön 0,5 liter skummad mjölk. Ja, men det är väl därför man ger det sina barn, eller? Ja. Annars man hade bara kunnat ge dem havremjölk. Men det finns risker med att dricka folks bröstmjölk. Man kan få syfilis och andra sjukdomar. Syfilis? Ja. Deras reaktion, det lät på dig som att du drack någons bröstmjölk igår. Jag bara, syfilis. Jag måste få ut det med system. Nej, men förstår du? Du gör en skön cappuccino på morgonen, sen på kvällen du har fått syfilis för att du har tog någons andningsmjölk. Men vadå, varför kan man få syfilis? Syfilis är inte typ könssjukdom. Men jag tror att det är väl på samma sätt som att så här, det finns ju blodsjukdom. Alltså, är det inte så med typ AIDS? Jo, men vadå, det är som att dricka bröstmjölk sen du får klamydia och kondylom. Alltså, kan du googla vad syfilis är? Men det är väl att så här, alltså, så här, det, sjukdomar är ju infektioner. Och förmodligen om du är infekterad med syfilis, då det bröstmjölken du producerar... Ja, det blir apotekarie eller? Nummer 47! Alltså, vänta, bröstmjölk, menar du då syfilis? Ja, men sjukdomar, det är ju infektioner! Ja, brorsan, det är Harvard University här! Jag är framgångsmål, idag vi har med oss Anis från Harvard University! Vi har Anis Mokhtar som är tanddoktor, apotekarie. Han ska berätta om infektionssjukdomar och hur de står till. Och hur syfilis kan smittas genom din bröstmjölk. Och om det bajsar, ditt ärsle kommer bajs också, signerat Anis. Men det får infektion. Och sen i din tutte, i din mjölk, ja, det sprider sig. Samma covid där. Samma covid! Samma covid! Bror, Mellanösters Anders Tegnell har talat. Yasser Tegnell har talat. Jag ska aldrig försöka låta smart igen. Minen, det är minen du hade. Ja, men... Sjukdomar, det är ju infektioner, alltså, vad fan, Berus? Har du inte gått ut sjuan? Åh, oh, herregud. Jag är för bakfull för det. Okej, okay, får jag höra? Hampus, får jag höra? Ja. Syfilis. Syfilis är en sjukdom då som orsakas av bakterier. Det vanligaste är ju att smittas genom när man inte har kondom under sex. Det är det jag menar, förstår du? Ja. Men, förstår du? Men låt alla så klart. Men du kan även smittas via munsex då, och då tror jag liksom brösten hör till. Så de är också infekterade gärna. Ja. Alltså munsex, typ om du får någon, du har oskyddat oralsex typ. Precis. Ja. Eller vadå, kan det spridas via liksom hångel? Det, ja, men det kan också. Du låter inte så säker. Jävla kill just nu. Kan du ihåg det? Ja. När han fick en stroke. Det var som när du bara, och på tal om roliga namn, Brian Johnson. Och jag bara, ja, exakt. Men det är där vi kommer att avrunda veckans avsnitt. Det var väldigt roligt. Vi är tillbaka igen. Imorgon söndag så kommer, nej, det här kommer måndag. Igår kommer reaktionsvideo. Gå in och kolla på den om ni inte har. Jag ska på turné i höst. Vi kan lägga in en bild på mitt turnéschema här. Och det är alltså DJ-gig. Det ska festas.
och leva sitt liv. Bära kanske följer med på vissa stopp. Ja, det ska göras lite festivaler också av Vintum, Göteborg och Lund. Det är jag, Norli KKV, bolaget och massa, det finns på Instagram. Första femman alltså. Det är en bra lineup ska man säga. Så prenumerera på kanalen om ni inte har. Om ni lyssnar någon annanstans än YouTube så kan man säkert, så vill vi tacka för att ni har hängt med oss i ljudformat också. Också om man går in på Spotify eller där poddar finns, man kan också betygsätta oss. Ja, skriv en skön recension, jag skrattade, de var roliga. Alltså om ni inte ska lägga fem, då du kan göra något annat, kanske gå amma eller sådär. Men om man ska lägga fem stjärnor, då är du varmt välkommen. Ja. Och för det är trevligt, eller det är väldigt trevligt. Och tack så mycket Borås för att du är här. Tack Borås. Faktiskt. Bära, ja, och typ en annan grej. Folk kan väl också skriva om det är vissa ämnen de vill att vi ska prata om. Var inte rädda att höra av till oss på Instagram att alla vi. Vi kanske ska prata om tjurmjölk nästa avsnitt. Ja, vem vet. Så kanske mer syfilis. Ingen vet. Vi kan göra syfilispodden. Men skriv till alla våra Instagram, finns länken i beskrivningen om det är något speciellt när vi vill att vi pratar om. Prenumerera på kanalen, allt annat, och tack Coca-Cola för att ni är stolt huvudsponsor till den här cirkusen. Tack för all kärlek. Tack för all support och vi ses. Nej, vi ses. Mother Baba. Hej. Okej. Baba.